Tack för det. Fel break. Bra. Jag vet. Ja, det fick jag inte av varför det. Ja, vi kaktar dig igen här. Fy fan vad kul det här. Ja, det är bra. Jag skjuter dig i benen. Skjuta dig. Alltså, nej, vilken kul alltså. Det tog du inte. Jag var inte död. Ja, men det är jävla dina jävla flashes alltså, jag orkar inte. Jag hatar dina flashes, de är så dåliga. Ja, Willis sitter och kissar. Vad är det för fel för Johannes? Det är så kul. Ja, oh, fy fan. Så här gör den inte lyckas. Jag läggar den, skojar med mig. Än är låg på benen. Vad flyger du för? Hej då. Vad tuff du är. Johannes, du är så rädd. Men in med dig för helvete. Dö. Okej, nu... In för fan, Mika, vad står du och glor om? Oj, alltså allihopa! Allihopa. Kom, jävla Mika, alltså du är så långsam. Jag vet inte vad jag ska köpa, jag vill inte köpa någonting egentligen. Men... köp en stol då. Stol? Alltså, köp en stol. Är det bara jag? Nej. Jag ser att det är bara jag. Fiender också. Men ja. Hallå, jag går och lägger mig. Jamen. Ja, men jag ska lägga mig hos dig. Mm. Alltså, jag vågar inte gå fram egentligen. Käften, Jonte. Sjuka jävel. Fuck you. Vad var det för jävla pterodactyl-ljud? Gud, jag hatar vad T är. Alltid hatar det. Bor spel. Fan, du brinner. Du brinner. Skjut mig. Det brinner. Skjut mig! Ja, det sitter ju där inne också. Folk överallt. Hur många AWPs har de inte? Ja. Allihopa, allihopa. Oj, bra. Bakom. Åh, oh, det där gjorde jag eller? Det där gjorde jag eller? Åh, oh, herregud. Oj, hela. Vad gör du, Mika? Du är sjuk. Jävla Mika. Det är det sjukaste skottet jag har dragit. Fan, det som härjar sitt bord. Vad gör du? Peter, hennes kille, han käkar nästan bara hamburgare. Okej. Okay. Han kan inte käka så mycket annat. För, jag vet inte varför. Men i alla fall så... Oj! Vadå, sen vi går en ombåt? Det var exakt som det där microwave-memet. Ja! Ja, va? Det där var sjukt att jag hört. Du, precis då skulle du säga som bara... Ja, han skickar mig till över Kalix. Bra. Han pushade mig. Tack. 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 Jävla Mika. Tack. Oj, satan! Oj, sorry. Jag går hem alltså. Jag går hem. Fy fan vad sjukt. Jag går sköta på tappen. Här kommer du kompis! Satan! Oj, helvete! Oj, helvete! Vänta. Vad fan hände där? Vad hände? Men du vet att han rev den jävla byggnaden eller? Sorry. Jag vet inte ha den där! Jag vet inte! Jävla skitgrej. Det där gjorde du den jävla fitt jävla horn, Mika! Du har en jävla vårta i ansiktet. Eller så är det jag som har spottat på mig själv. Det är du som har spottat på mig själv. Det är någon utav dem, nej. Jo. Test! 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 Sit!
till Soma. Vad gör han? Jo, det har visst en jävla vårta i ansiktet. Det är inte alls jag som spottar på skärmen. Jo, det är det. Nej. Spottar på mig. Det är båda. Ja. Går för dig. Jag vill inte skjuta med. Vad har jag gjort då? Misak. Misak. Jävla Mika. Kom hit då. Tack. Varför dog du aldrig? En side. Det är bra. Nej, jag vill inte ens hålla på med det. Det är tråkigt. Okej! 13! Vart var han? Där ja. Ja. Ner! Nej, men du skämtar med. 85! Jag gjorde 13! Han har 2 HP kvar. Oh-oh. 2 Nej! Minus 3. Oj. Vad händer? Hallå! Skojar du med mig? Du bara sprang sidledes. Det gjorde jag inte, jag fastnade. Ska du inte röra mig? För mig som bara blir... Vad är alla? Du bara började springa sidledes under väggen. Satan vad det brinner där nu. Han är arg på mig. Oj, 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 jag dör! Jag tyckte jag nice hack till det också. Vad i hela? Vad gör han? Vad gör han? Så, han måste ha disconnectat igen, jag undrar om det. Kolla nu när han disconnectar snart. Jag visste det! Jag fucking visste det! Det måste ha blivit fucking kontroll och disconnect. Så gick han rätt in i målet av en bara. Men bra. Vad är det som händer? Ah! Rätt åt dig, din jävla. Vad är det för pose jag ligger i? Vad Nej. Han sitter i min molotov, hur dör han inte? Jag gjorde ju bara, satan vilken nej. Vad är det som händer? Vad fan? Jag såg inte ens att han kastade den nej. Nej, inte jag heller. Jag står ju på hans huvud. Huvud. Jag sprang förbi botten. Han är jättelåg. Okej, minus 23. Jättelåg var jag. Så alltså, vad? Vad gör han? Vad där? Vad fan? Ja, vad bra smaka, så yes. Okej! Okay! Jävla... Du är CP. Ett HP. Ett HP. Smör, nu ska du köpa en jävla... Vi skojar va? En jävla räkmacka, Delma. Där får du en räkmacka. Ja, det var ju chans. Nu förlorar chansen. Jävla olika. Vad gör du? Vi vinner ju. Jag fucking tog den ju. Jag fucking tog den. Det där är så jävla bullshit. Jag dör. Jag fucking tog den. Vad gör du? Vad är det för skit? Jävla Mika. Ja, allt är mitt fel. Nio.
Ja, visst är det. Vad sa du, 99? Ja. Vad är hela han har hoppat ner här bakom? Nej, där är han ju! Där är han ju. Ja, 99 ja! 99 ja! Din jävla orunga! Vad i hela tur att han inte hade huvudarmor! Vad i hela... Jävla Mika! Get pranked, bro. Jävla... Jävla judelover. Alltså Isak! Jävla Mika! Vad gör du? Inte igen! Jo... Alltså shit! Vad i hela... Vad är det som händer? Det kommer jag förlora den här, Isak. Du kommer vi... Du... Ja, du förlorar den där, då vet jag inte. Jävla Mika, jävla Mika, jävla Mika. Eller jävla fitt, jävla horn Mika. Jävla Mika, jävla Mika. Jävla Mika, jävla horn Mika. Jävla Mika, jävla Mika, jävla Mika. Jävla... Jävla Mika. Vad är det för skit? Jävla Mika. Ja, allt är mitt fel.